Två journalister fick väldigt, väldigt mycket uppmärksamhet under året. De riskerade sina liv i tjänsten och de hamnade i etiopiskt fängelse. Martin Schibbye är på väg hit. Johan Persson är redan här. Välkommen upp på scenen. Ja, det är kul att vara här. Man får börja med att gratulera de som har vunnit pris och kommer vinna pris. Och säga att det är jävligt kul att bo i ett land som lyckas producera så pass bra journalistik ändå som vi gör i Sverige idag, tycker jag. Ja, som ni ser också så är jag själv, Martin, är på väg. Så lite nervös, det var själv. och det är väl egentligen han som kan snacka här, så att det, ja. Men det är... Ja, skitsamma, men han är i Wien. Vi var i Wien i morse och deltog i en konferens på FN som UNESCO anordnade om hur man ska kunna FNs olika organ ska kunna samordna liksom, för att öka skyddet för journalister som jobbar i fält. Det var viktigt, det här var viktigt, för vi var tvungna att splitta på oss. Jag är här, men Martin kommer. Ja, här ser vi i alla fall Khalid i bakgrunden. Jag och Martin hade en jävla tur som lyckades komma därifrån. Vi har många kollegor som inte hade lika mycket tur som vi hade, som sitter kvar, som är dömda till mellan 10-20 år för terroristbrott, eftersom det enda de har gjort är att skrivit texter. Liksom. Och jag och Martin hade faktiskt den stora äran att träffa två stycken av dessa terroristdömda journalister. Någonstans nästan i 2 månader så satt vi tillsammans med en journalist som heter Bobchet och en journalist som heter Riot. Vi satt tillsammans alltså på det ökända tortyrhäktet Makalawi. Mina tankar går självklart tillbaka till dem. Och alla andra av våra kollegor som sitter där. Men det jag nästan minns, nästan starkast, är alltså när man sitter i liksom ett häkte och riskerar 20 års fängelse, så är man inte tuff. Liksom. Man känner sig jävligt liten. Och det jag minns från både Bobchet och Riot är alltså att deras otroliga mod och styrka, liksom, när de kom tillbaks från förhöret, så kom de tillbaks med högt buret huvud, liksom, och de passerade våran cell och alltså, i nästan en omärklig gest knöt liksom, näven och viskade liksom, stay strong, it's gonna be good, I mean, you're gonna get out. Så mina tankar går självklart till dem idag också, liksom, och alla andra som är kvar. Ja, som sagt, det är jävligt kul i alla fall att vara hemma, och det är kul att vara här. Och när jag ändå så är här, så ska jag passa på att tacka alla här. Alltså alla journalister och publicister som gjorde ett jobb och skrev om mitt och Martins case. Ni skapade opinion och samlade in en del slantar, liksom, pengar som faktiskt spelar jävligt stor roll för oss. För att få en bättre vardag, liksom, och hjälpa till våra anhöriga liksom, med att kunna flyga ner och så vidare. Men jag vill också passa på att tacka alltså våra kollegor som oftast glöms bort det här, och det är de etiopiska kollegorna som lever i Sverige i exil. De skrev också om vårt case, och framförallt på Amerik, och på det sättet gjorde det möjligt för att Etiopien och Etiopien kunde läsa om vårat fall och våran sak, och det var viktigt att få ut den informationen. Etiopien är ju alltså, kan man säga, världsmästare på att tvinga ut journalister i exil, och i Sverige har vi en hel del etiopiska journalister i exil just. Problemet är väl att det inte alltid är så lätt kanske att få ett uppehållstillstånd eller asyl här. Vi försökte bjuda in de här människorna, våra kollegor helt enkelt, för att vara med oss här ikväll, men de flesta vågar inte komma hit för att de är rädda för repressalier från regimen i Addis. En som däremot vågar komma hit är Teodos här, han sitter här. Ja, Tildros är journalist, alltså han har skrivit om vårt case på Amerika, han har bloggat om det, hans blogg är nedstängd i Etiopien. Hans berättade kollegor på stadstvn är fängslade. Tildros lever i Sverige utan papper, det vill säga han har fått avslag på sin asyl. I Sverige är det rätt svårt alltså att konkret hjälpa etiopiska journalister som redan har hamnat i Kaliti. Däremot kan Sverige se till att inte skicka mer människor till Kaliti. Så det självklart borde vara att ge fan och skicka tillbaks journalister in i ett fångläger i Etiopien. Ja, det var det jag hade att säga. Tack.
Tack Johan Persson. Martin Schibbye är som sagt på väg hit och kommer att delta under middagen. Tyvärr så sitter en annan svensk journalist i fängelse på Afrikas horn. David Isak har nu suttit 4078 dagar inspärrad under vidriga förhållanden utan rättegång eller ens kontakt med omvärlden. Vi får icke glömma David Isak.